Hej på er! Tjena och välkommen till ett nytt avsnitt av Drömjakten. Ja, och vi är i Tallinn fortfarande. Exakt, vi är här och kolla in vädret. Alltså, vi måste ju passa på att göra någonting mer när vi ändå är här. Ja, så vi valde faktiskt att stanna kvar lite längre. Vi spelade ju golf igår hela dagen och det har ju ni redan fått se. Men idag ska vi upptäcka Tallinn. Exakt, och snacka igenom. Alltså det var ju så intensivt igår, det var helt galet. Jättekul. Och det var nog en av de bästa dagarna jag haft på väldigt länge. Så vi snackar lite om det, men framförallt vi upptäcker Tallinn, testar lite mat och... Vad man ska göra här. Alltså vi har typ 3 timmar på oss innan vi ska till flygplatsen. Så det kommer ju bli intensivt. Men typ, vart är bästa fiket, restaurangen? Vad ska man shoppa? Gamla stan har vi hört ska vara otroligt. Så vi ser vad vi hittar helt enkelt. Och Mattias är med oss idag och sen kanske några andra som vi har varit med och spelar golf med dyker upp. Vi får se. Vi tar dem som de kommer helt enkelt och njuter av Tallinn. Så häng med. Let's go. Hallå Simon, du har inte heller berättat vad som hände igår. Alltså, vad menar du? Alltså på natten eller? Ja, jag gick ju hem och sov. Vad hände sen? What stays happens in Tallinn. What happens in the Finnish karaoke bar stays in the Finnish karaoke bar. Det är ju ett väldigt vanligt sägen. Alltså, ja. Nej men det ska jag berätta. Alltså det var väldigt kul. Jag är väldigt glad att jag... Du måste prata till dem. Jag gick vidare. För det var... Egentligen ska man väl vara den som filmar som backar. Snart kommer det bara kommer någon cementsugga. Känns det här bättre eller? Ja. Om någon ramlar nu är det Mattias. Ja, men vet du vad? Jag måste ge dig beröm för en grej. Jag har aldrig sett någon som backar så snyggt som dig. alltså väldigt stabil. Kameran är helt still. Han är som en vandrande gimbal. Och han är helt knäpptyst också. Ja, men han ler väldigt mycket just nu. Mattias, hur mår du idag? Mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Det gläder oss. Ja. Men- Har du någonting du skulle vilja göra i Tallinn? Nej, så jag var här när jag var 16. Då var vi här och köpte öl. Ja, Så att det känner jag inte behov av idag. inte. Men du har ju också varit här. Många tar ju färjan över och Nej, jag har köper. inte varit här. Men hade inte du varit på festresa här? Festresa i Nej. Nej, Nej, okej. jag det har var aldrig du. varit här. Det är Mattias. Vi har ju verkligen prickat in en kanondag med strålande sol. Det är liksom september och i Sverige är det ju faktiskt höst på riktigt. Mattias och jag har ju liksom en specialdans som gör att det alltid blir sol när vi gör det. Så det är lite därför. Alltså det här kommer jag ha upp i mitt huvud varje gång det är sol alltså. Vi har berättat för er hur vi gör den, lite små, inte för mycket detalj men ändå i övergripande. Men jag tror vi håller den från er tittare. Simon Det är grönt. och Mattias fick ju äran att dela rum här i Tallinn. Så Men det har ju varit väldigt trevligt. Okej. man får ju gå i 45 sekunder till. Nej, det är så länge det tar innan det blir grönt igen. Elin, stopp, det blir grönt. Va? Nej, 40 sekunder? Jaha! Det räknar ner. Jaha. Det är väldigt nice. Oj! Men sluta! Oh my God! Där höll vi på att dö. Det här var faktiskt inte bra. Gick det bra? Åh fy fan vad rädd jag blev. Åh gud. Plingade han på oss? Du står Jag du... är mitt på spåret. Ja, men du står med ryggen till. Du nej, måste vad bli hemskt. så rädd. Åh fy vad rädd jag blev. Okej, men, så vi kan ju konstatera att ljussystemet fungerar annorlunda i Tallinn. Men det är väl, jag tycker det är nice, det räknar ner. Du vet hur länge du måste vänta. Får vi gå nu? Nu går Ja, vi. vi har 13 sekunder på oss. Ja, nu Okej. liksom lägger vi på ett call då så vi hinner över. Men Ja, det gick ju bra start ändå. ja, Men jag har ju faktiskt frågat... Väg mot Gamla stan. Ja, ditåt. Jag har ju frågat chatt här vad man ska göra i Tallinn. ChatGPT ja. Ja. Och vi har även frågat lite följare. Så vi har lite tips. Det finns ju någonting, de har inspirerats av Swedish fika här i Estland. Så vi ska försöka hitta ett fikaställe i alla fall. Det vore nice. Ja. Och vi ska ju äta någonting också. Sen vet jag inte om det är fler i gänget som är kvar på hotellet som också vill käka kanske. Vi får kolla. Men det tycker jag är en bra idé. Ja. Men vi går till Gamla stan för det är jättefina byggnader där. Det är det. Och det är väldigt centralt och nice. Vi går däråt. Ja, cool. Ses där. Nu har vi kommit till Gamla stan. Här har vi faktiskt varit en del. Vi sprang ju här, Ja. men då var ju allt stängt. Sen var jag faktiskt här i natt då. Ja, inte jag. För den här karaokebaren vi var på var ju här. Alltså kolla vad mycket fina blommor. Vi sa ju det, kommer du ihåg det Mattias, när vi sprang här i...
Alltså. Igår blir det. Men alltså ser ni hur mycket blommor? Men hinner de sälja allt det här innan det blir liksom lite vissnat? Vet ni vad jag kommer på? Jag tror att männen här är väldigt romantiska. Om Så det finns så mycket blommor. Man måste köpa det till sina tjejer. Det är det eller så dör folk så mycket. Ja, vi behöver steppa upp i alla fall, Mattias. Här tänker jag positivt. Men här, kolla här, det här är så jävla mysigt. Jag tycker, för vi har typ inte snackat om gårdagen eller någonting. Nej. Hitta något mysigt ställe att sitta på, en uteservering och så surrar vi lite. Ja, Typ. så kanske vi kan hitta någon estländsk bakelse eller vad heter det? Ja, vi provar och ser vad som finns. Ja, exakt. Någonting ifall de har, jag vet inte ens om det finns någonting estländare har. Alltså typ något så här speciellt. Nej. Men vi tar reda på det. Vi frågar. Ja. Kolla vad fint. Ja, det här är sjukt faktiskt. Åh jävlar, kolla hatten på den där. Vem? Ja, Oj. men på den här grannen. Jävlar. Oj. Jävla kung alltså. Här ska man tydligen fota någonting. Ah, okej. Ja. Simon. Ja. Jag älskar det. Simon. Man ska tydligen fota hitåt. Alla gör det. Okej. Ska också göra det då. Så. Där. Perfekt. Proffs. Nu har jag hittat den här restaurangen som hon på flyget tipsade om. Olde Hansa. Så vi går ju upp här. Så vi kommer komma upp till den där vid domkyrkan eller vad det är. Jag tycker vi provar den. Ja, vi går dit. Men det är ju mer mat. Ja, men vi kollar. Vi går och kollar kollar. i alla fall. Vi kanske tar en kaffe först och sen kan vi äta där. Exakt. Olde Hansa. Jättekul att hon tipsade på flyget. Ja, Supertrevlig. det är ju bara, alltså, det är ju verkligen en så här 10-poängsdag idag här. Ja, alltså så mysigt. Värdemässigt. Oj, det kommer kollegor. slutet. Nej, det är magiskt här alltså. Kolla det här stället här, det här är också mysigt. Där är den! Kolla! Olde Hansa. Ja. Det är här framme. Ja, där. Ser du på väggen? Wow, ja. Vadå? Vänta. Jag hängde med några finnar igår då och drog till en karaokebar. Och vi gick förbi här. Och han bara, det här ser turistigt ut men det här är riktigt bra. Han sa det. Ja, så att jag tycker verkligen att vi ska käka här sen. Kul. Mattias, vill du käka här? Fan, vi är Sen. taggad. Vi Alltså behöver kolla det käka här. nu. Nej, det är en restaurang. Men det var Så det nice. hon tipsade om på. Här ser ju också väldigt så här. Det här är nog typiskt. Ska vi kolla menyn bara? Kolla vad det är. Ja. Se. Vad som är typiskt. Typiskt estländskt. Goat cheese, chicken. Men de sa ju att det är mycket kött. Peppersack. Ja, Alltså mycket kött. Det var någon sallad också med yoghurt i. det lät inte så gott. Nej, men hon sa att det var gott. Jag vill- Ja, hon pratade om black bread. Det ska vara något speciellt. Alltså brödet är svart då. Det är väl bakat med något kål. Det är som det här svarta saltet de har överallt typ. Och sen salad with Greek yoghurt. Gillar du det? Mattias står i bakgrunden lite, Han posar. snurrar runt lite. Kan ni käka lite? Nej, vänta in de andra kanske va? Ja, kolla med dem. Ska jag? Hallå, det Det där. tycker jag. Alltså igår hamnade ju vi på en bar. Och där hade de här vitlöksbröden. Och jag såg dem nu på varje bord. Så det verkar vara en grej. För att de var grillade lite extra, eller hur? Ja, alltså det var typ så här Ni älskade ju dem. grillade långa sticks typ. Men de var ju brunsvarta nästan. Ja, så det kanske... Och det är inte, det! och inte stenhårda, de var ju fortfarande lite frasiga men saftiga liksom. Det måste ju vara the black bread hon snackar om. Att Kan de det har vara? ja, för att jag såg det nu, alla har den. Så här som en starter typ. Den var helt sjuk. Ja, jag tål ju inte gluten då. Jag gått för 4 så det är Då tror lugnt. jag också. Ja, Men det, tips, eller hur? Du rekommenderar. ja men det var nice, det Ja. var recommend. Ja men typ vitlöksbröd. Ja. Ett gott vitlöksbröd. Okej, nu. Ja, nu upptäcker vi vidare här. Men vi har ju pratat om att gå in i en butik, matbutik Ja. och typ testa lite Typiska. estländska grejer. Ja, om vi hittar någonting konstigt som vi inte har hemma eller någonting kul. Det hade varit kul att testa, alltså man vet inte vad de har, alltså om det är någon annan dricka eller vad som helst. Det är ändå roligt. Ja, ska vi göra det? Och det här är ju typiskt finskt. Tuppla. Eller hur? Det här är finskt. Jag har typ aldrig ätit dem där. Det här Ska vi- åt jag när jag var liten. Men det är typ som japp eller? Ja, typ.
Eller jag vet inte, man kanske inte får säga det, att det är typ samma sak. Men den här ser ut att vara från Estland, tror jag. Vi ska prova en sån då, bara för att jämföra med om den håller måttet. Ja, oj, här. Oj, vad är det här? Nej, inte marsipan. Det här är ju typ en Aladdin-ask. Oj, vad är det här? Pistage. Pistage gillar vi, va? Jag älskar pistage. Men vad är det där? Halva. Är det här typ Dubai-choklad? Nej, är det det? Fast estländsk. Alltså det känns ju som en kloss liksom. Den är inte lika dyr som Dubai-choklad. Kostar Halva liksom. with pistachio. Men vad är halva för någonting? Vi frågar. Den är kul. Hello, excuse me. What is this? Halva? Yes, so it's like a mousse of Pistachio? nuts and all. Yeah. It's a pistachio, yes. Is it only nuts or is it chocolate or? No. It's kind of like a mousse of like nuts and all. Like I don't know how to explain that in English because Okay, I don't know. yeah. Like it's not an English thing. But maybe, is it good? Yeah, it's tasty, but there's like pistachio and. Do you have a favorite? There's also the usual nuts. I don't Oh, know. no, I let's would try like, this yeah, one. This Yeah. one I think is better because pistachios are Yeah. all. Let's try it. Yeah. Do you have any other like favorite candy or something from? Estonian sort Yeah. of. Estonian one, well, Because we there's a found lot. this. This is Estonian, right? Yeah, The this brand. is Estonian brand, Kalev. Yeah. So everything that Kalev is like Ah. Estonian. Okay. You have any drinks or something that is Estonian as well? Like a- the alcoholic or? No alcohol. Like this, is it something that is? Han fick tillräckligt igår. This one. And that's kind of it. Like those. Oj! Like Alikok, it's like an Estonian brand. Okay. Is it anyone that is like a big This is- favorite, like the best ones Är det typ en gris that eller? is like popular to drink? Lemonad. Maybe this one. the This new one? Yes. That's one. Okay. Then let's take one of these. Lemonad. Okej. Okay. Thank you so much. Thank you. You too. Men pistageglass hade ju varit trevligt. Det är helt galen i pistage alltså. Ja, här. Här. Dubai Dubai! chocolate style. Vi måste ju typ testa en sån. Vi måste ju Vänta, är den testa en sån. härifrån då? Jag har aldrig sett den innan. Alltså det måste Jag tror ju att inte den vara... är från Ukraina. Alltså det måste ju inte bara vara Estland. Det är kul att testa sånt man inte har testat också. Eller? Ja, vad är det där då? Den gröna. Du letar efter pistage som en... Ja. Det här är pistage. Alltså, Kolla det här. men ska vi testa det här då? Om jag är pistagefan. Finns det ett mönster? Men den här är det gluten på. Ska jag testa den då? Ja. Ska vi testa det här? Ja. Ja, det här är bra. Det här är bra. Det här känns bra. Vi går igenom allt när vi har köpt det. Nu har vi handlat massa grejer som är estländska. Det kan vara någon grej som kanske bara inte är helt estländsk. Eller det var Nej, någon jag glass. vet. Men jag frågade i butiken. Det här ska tydligen vara någon dryck som är populär här. Ska vi börja Limonad. smaka den eller? Ska vi visa göra det allt direkt först? eller visa? Jag tycker vi Vi visar det. Ja. Och sen hittade vi en choklad. Jämföra med svenska märken. Ja, det är hasselnöt liksom. En klassiker. För att se. Och sen så hittade vi en Dubai-choklad. Nej, Dubai-glass. Ja, Dubai-chokladglass typ. Ja. Sen har vi pistagedamen här. Så är det någon pistageglass. Ja. Alltså jag har ju kommit in i lite pistageträsket. Ja, exakt. Så jag hittade även en till grej. Men det här är tydligen väldigt... Vi frågade ju i butiken också. Halva. Så det är nötmousse typ. Alltså mixade nötter som har blivit... Alltså den är jättehård. Ja, det är som en guldtacka liksom. Inte samma tyngd kanske, men det är ju en... Den här är jag lite nyfiken på. Ja, det var det. Men ska vi inte börja med den typ? Jo. What? Va? Jag är så nyfiken. Alltså, vad i hela fridens namn? Va? Alltså, Oj, kolla. Det ser verkligen ut som en... Det är jättekompakt. Va? Nej. Den här var svinbillig. Ja. Den kostar typ inte ens 2 ingenting. euro. Men alltså det här är ju så mycket Vänta, hasselnötter. lukta igen. Men gud. Hasselnötter? Alltså, Du menar pistage väl? jag menar pistagenötter. Oj. Alltså wow, ska jag bryta av en Men bit vi måste eller? kolla hur mycket nötter det är i den här. Oj! Okej. Jag ska kolla vad Man får det är. känna konsistensen. Hur mycket procent nötter är det? Men, skit i det, nu äter vi. Okej, så. Sorry. Oj.
Okej. Skål. Skål. Den ser väldigt torr. Aj. Mina tänder. Alltså det är så sött. Den är jättesöt. Det är så sött. Men jag tyckte det var gott. Jag gillar i och för sig sött. Det känns som att jag tuggar på socker. Den är liksom lite så här luftig och porös. Alltså eller hur? Lite grann liksom. Kompakt men porös typ. Jag kan tänka mig om man är en riktig så här. Så tyckte den var god. Ja, Men väldigt okej. söt. Väldigt söt. En hel sån blir ju för mycket. Ja. Vill du smaka Mattias? Du gillar ändå hasselnöt. Kolla, jag kan hålla. Gillar du söta saker? Jag gillar jättemycket. Det är jättesött. Den var ytterst oklar. Ytterst oklar. Det är som så här, dessert man tror ska vara god men inte jättegod. Alltså, vad kan man jämföra den med? Det är någon med en kaka typ. Alltså, hade du köpt den som ett snacks själv? Mycket protein har den inte. Kolla. Det är ändå protein på, jag vet inte vad protein är på det här språket. Det står i alla fall, protein. 13,3 gram. Okej. Per 100? 100. Det är ändå bra. Stabila puckar. Ja. Så, varsågod. Vad testar vi nu då? Glassen Ja, innan innan smälter. Den här. Ska vi öppna båda då? Ja. Vi tar glassen innan den smälter. Dubai Chocolate Style. Och den här heter... På bilden, den ser typ frasig ut. Eller så här kanterna. Men det är ju det som är Dubai Chocolate. Det där fraset. Och det här är ju då pistageglass. Oj. Vi fick ju faktiskt pistageglass på golfrundan. Det är kaos här i. Är den snäll? Nej, eller jag vet inte. Okej. Det är kladdigt. Gör så här. Oj, vi måste hålla koll på Alltså, skräpet. förlåt, men det här är inte det sexigaste jag... Alltså, det är så här, lite så här trött grön färg. Det är så här, Vänta, jag måste ta en bild på det här. Det är faktiskt kul. alltså ärligt, det är inte den sexigaste glassen jag har sett. Nej, den ser lite ledsen ut. Men får en puss så blir den glad. Kanske. Ska vi prova då? Okej. Ska du börja på din Jag börjar på den här. Reaktion. Alltså pistageglassen vi fick igår var ju otrolig. Ja, jag måste förstå vad du tänker. Alltså, det är ingen explosion men samtidigt så här... Oj. Den är okej. Men den här var god. Alltså den är nog ganska god. Alltså, Och den här gillade okej. jag. Ja, men... För det är vanilj, eller pistage, crispet. Ja, men jag hade väl haft den lite krispigare. Och den har ju fått sig Ja, en törn. det är väl lite det. Men det här var liksom lite crisp. Ja, jag fattar, den har blivit för mjuk. Det här är en för så här billig Big Pack glass. Ja. Är det? Billig pistageglass, inte som den gelaton vi fick igår liksom. Nej. Den var ju otrolig. Den här är för billig. Men den här var ändå... Vill du smaka? Den var god. Ja, den är Den här den är kommer du bättre. nog gilla. Den var inte för söt heller. Jävlar vad den faller. Ja. Det var okej. Har ni beställt en 88 glass typ? Eller nogger eller den där? Exakt, lite nogger. Lite Det är åt noggerkänsla. det hållet, alltså typ. Lite 88 menar jag. Inte samma smak, men den Nej. typen av glass typ. Det enda som är Dubai är den här lite pistagen och de här trådarna. Ja. Det är sånt som är i baklava. Exakt. Baklava-trådarna. Och nu är det rätt. Men den här kanske Mattias också vill smaka. Ja, vänta. Kolla här. Oj, den är mjuk. Nej. Nej, Det men där är så tråkigt. Petrus, kom hit. Vem är det? Petrus. Nej, den här. Fun fact att du var dör när de äter pistage. Va? Nej, jag skojar. Simon. Jag har precis dödat en duva från Estland. Nej, du ska ju Nej. Vad tycker du då? Rate 1 to 10. Han vill inte Oj, ens ha vad våfflan. aggressivt. Kolla han. Han vill inte ens ha våfflan. Så dålig är den. Nej, men för den här är liksom helt mjuk. Kolla. Det kommer ganska många... Nu kommer det bli, Oj, nu men- kommer det bli liv i luckan här Simon, alltså. varför gjorde du så? Nej, men jag vet inte. Det blev så nu. Vill du ha billig pistageglass?
Vad de var nasty. Ja, det var sådär. Den har legat för länge. Det smakar inte ens pistage. Timon. Nej, det smakar inte ens pistage. Nej. Den var ingen god. Nej, så nu har vi ju då... Oj, du, var ska du? Åh, fy fan vad det såg jävligt ut. Men varför lockar du hit dem? Simon, Ja, nu vill ju alla bli kompis med dig. ja jag ber om ursäkt. Men ärligt, så här. Jag frågade hon i butiken och bara så här, okej, men någon så här riktig så här banger-dryck som man dricker i Estland. Banger. Ja, men alltså, vi provar. Spännande färg. Jag tänkte lite så här Spendrups eller så här Ginger Ale eller Trocadero. Ja. Det ser ut som Trocadero typ. Men det var en liten gullig Jävla logga. korkar. Det finns ju. Petrus. Chilla Vad nu. heter den då? Också Petrus. Ja, alla heter Petrus. Jag håller enkelt så. Så du kommer ihåg. Nej men Den nu luktar får ni väldigt söt. faktiskt, nu räcker det kompisar. Okej, varsågod. Var det gott? Det här känns som en barndricka. Det här är väl vad man ser bild. Men ändå Oj, god. den påminner om typ såhär Mumintroll-läsken när man var liten. Den har jag nog aldrig druckit. Oj, sa jag det där högt? Vet du, den gör... Alltså, om ni har druckit Mumintroll-dryckerna, om ni har varit på Finlandsbåten när ni var små. Alltså, det här smakar så... Trolldryckerna. Mumin... Vad heter de? Har du provat dem? Jag tänkte trolldryck. Nej, Mumin... Jag bara, hur fan går det ut? Heter de inte Mumintrollen? Jag vet inte. Jo. Mumintrollen... Ja, du har grön pistagefläck på näsan och lite på mustaschen. Nej men för att nu måste vi faktiskt berätta här. Mumintrollen, vet du vad det är? Ja. Det finns. Ja. De har i alla fall en läsk. Och det här luktar precis så. Och vi hade smurfarna i Sverige. Jaha. Kommer ni ihåg smurfläskarna? Det påminner om det. Nej, jag minns inte att smurfarna hade en egen. Men jag minns att det var en sån här Berra Blåbus. Eller vad hette den? Berra Blåtunga eller sånt där. Bira blåtira. Fast det inte en Berra Bus någonting också för mig. De smakar exakt så. Men ja, den hör Barndricka. men god ändå. Alltså det måste jag ändå ge. Ja. Så den där kommer ju barn gilla i alla fall. Ja, ingår vi i den kategorin. Vad du gör. Speciellt med kepsen bakom fram. Det är lite gulligt faktiskt. Nu har vi en sak kvar att prova. Och jag tror att det här är vinnaren Den är- utan att ens ha provat. Alltså den kan ju inte vara dålig. Frågan är ju om den håller måttet med svensk. Alltså typ jag tänker så här, Marabou är ändå en så här. Vad är din favorit choklad? Oj! Alltså kolla, man älskar ju när det är så här mycket nötter. Jag älskar vit Toblerone, det är typ min favorit. Vit choklad? Sen finns det även, Milka har en Oreo-variant som smakar typ som Kinderägg som är... Nej. Oj, Ja, det är liksom hela Nötter. på. Det här är nice. oj, nu blev det mycket bitar. De gick ju sönder. Den Ja. är väldigt mjuk den här chokladen. Prova då. Skål! Skål. Är inte de lite för unga för att ta studenten? Oj. De är uniform ju. Vad söta. Jättesöta. Alltså. Jag tycker inte choklad smakar lika gott som typ en Marabou eller... Nej, det känns lite billig choklad. Ja, Billig choklad med mycket nötter. Vilket väger upp. han pickar precis på min sko. Ja. Men den går Det är ändå. så gott så här. Jag måste ha en med mycket nötter. Nej, där. Hade du köpt den här om du blev chokladsugen? Hade kunnat gjort. Men hade det funnits andra alternativ så hade jag tagit dem. Okej, Alltså det duger. Det är en så här decent chokladkaka liksom. men av allt det här så hade vi ändå ratat, tror jag. Ja, hur ratear du allting? Ja, jag säger... Om jag hade gått in i butiken en lördagkväll och var sötsugen. Nej, choklad vinner. Men om du ratear ändå så här för att vara en glass, hur är den och hur är choklad? Alltså Vad har jag att välja mellan? 1 till 10. 1 till 10. Oj. Nej men vad fan. Om favoritchokladen typ har 10, då måste den här ändå vara typ en... Jag tycker typ 5-6 Ja, alltså. 5 och 6. Det funkar, men det är inte jättebra. Alltså, Vad vill du mig? Helt vansinnig alltså. och den här får jag... Alltså helt psykiskt. Du.
Men han känns som han har någon sjukdom. Nej, men vill ju bli bästis med dig nu. Fan vad dumt att jag matar. Okej, 5 och 6. 5 och 6. Ja. Den där är ändå... Den är speciell. Jag har ju inte ätit en sån här glass förut. Alltså fast jag vill typ inte ge den mer än 6,5, 7 max. Max 7. Ja, max 7. 6. Den här får en 6. Pistage, den där får typ en 2 alltså. Helt ärligt, den där var riktigt nej, alltså, kolla. Det går Du inte vet såhär, soggig och seg våffla. Den här var typ lite rolig. Jag tyckte typ den var kul. Men det här känns typ lite så här. Ni vet när man köper en så här grov så här bakchokladbit. Alltså ni vet så här. Nej, men den påminner lite om en kaka typ för att den var så himla torr. Alltså tänk dig typ de här kolakakorna typ. Superkompakt kolakaka. Väldigt udda, men alltså ändå, jag tyckte typ ändå den var ganska söt och god. Om man tar med den då, hem. Men den får typ en 5. Oj! Ja, den får en 1 av mig. Nej, 5. Etta. 5. Ja, men jag tyckte den var lite rolig i smaken ändå. Den var Okej. lite spännande. Ja. Det var ju egentligen det mest unika vi testade. Det var eller? det faktiskt. Ja. Den här, kidsen ger den nog en 8 kanske. Jag ger den en 5 också. Ja. Allt blev typ 5. Ja, det är inget som blowade mitt mind direkt. Nej, tyvärr. Vad säger du då, Petrus? Han gillar ju Har han någon pistage. 10? Han är pistagekille. Det kanske är någon snubbe för dig, eller? Han har lite läskiga ögon. Ja, han har den Ögonen. där psyche-blicken liksom. Alltså, Jag tror han är narcissist alltså. men man ser ju faktiskt väldigt mycket i ögonen. Och Ja. jag tyckte att de där ögonen var lite läskiga. Han ser hela tiden. Men Simon, hur hamnade vi här på en gata i Estland och pratar om duvan Petrus? Det är jävligt oklart. Men alltså grejen är att jag gillar att vi är här. Och jag är väldigt glad för det. Och jag är väldigt tacksam för den här resan. Ja, jag med. Får göra det med dig, får göra det med Mattias Ja. och alla andra som har varit här. Nu har vi någon enstaka timme kvar. Jag tycker att vi sätter oss och käkar på den här restaurangen vi har fått tips av på Ungkvinnan på flyget. Jag har ju också hört gott om den genom de här finnarna. Så vi drar dit och käkar något gott och sen så njuter vi solen de sista timmarna vi har här. Häng med. Ja du Elin, vart har vi hamnat? Ja, alltså det blev ju lite ont om tid va, på det där medeltida stället. Så att vi gick till ett ställe som vi blev tipsade om. Food court typ, så man tog det man ville ha. Så Daniel här tipsade om det här stället. Och några har ju huggit in. Är det god? Potatiskyckling, sen tyckte jag att det såg lite torrt ut. Så jag tog en gurka, men jag vet inte tusan alltså. Mattias hittar någon garlic sauce. Ja, lite mer kräms bara. Får en mer rating än de här pistagegrejerna där vi käkade innan. Det var bra faktiskt. Nice! Gör nu. Gött! Du då? Vad tar du då Simon? Nej men jag åt ju samma som er, men jag har inte smakat än. Nej. måste jag säga. Och så kycklingen känns nice. Bra. Alltså ljuset här ändå var väldigt fint faktiskt. Var det gott? Det här är typ pommes frites. De här var brutala. Ja. Smörstekta Men pommes. sån här brukar min mamma och pappa göra. Det är gott. Wow. Jag har inte smakat kycklingen än. Vill du göra det? Oj! Lite kycklingspett. Ja, det här. Alltså vilken stor. Det här var faktiskt jävligt gott. Oj, vad jättegott. Jag tycker ärligt talat att det ser inte så sexigt ut. Alltså Nej. man ser att kycklingen är mör. Oj, vad god. Var det? Den var jättehungrig faktiskt. Alltså det var typ det här jag ville ha ändå. Jag är ganska nöjd. Kanske inte miljön, men maten. sällskapet. Ja. Sitter alla tvärs över och kollar i mobilerna. Ja. Men, Du är pigg idag Elin, eller? Jag är ganska Hyfsat. nöjd. Jag gick ju hem i tid. Ja. Till skillnad från vissa andra. Nu har du fått jättemycket pikar av mig idag. Och vi har inte ens pratat om vad vi gjorde. Men Så jag är jättenyfiken nu. Berätta. ska vi Hur berätta var då? det? Det blev ju en väldigt fullspäckad dag. Så man skulle ha med sig ombyte till golftävlingen. Ska du berätta lite under dagen vad vi gjorde liksom? Men det har vi ju redan visat i avsnittet innan. Ja men det är sant, men bara jättekortfattat. En liten recap. Ja, alltså Ja, jättekort. Okej, ska jag göra det? Vi blev ju medbjudna till Tallinn för en golfturnering egentligen. En golftävling. Och man behövde inte ha någon erfarenhet av golf tidigare. Vilket jag inte har, men du har ju. Lite.
Så var det golftävling, det var grejer som hände på typ varje hål med grill och glass och tävlingar. Sen var det ju galamiddag direkt efter det. Nej, vi hade ju bastu också, det har jag glömt. Värsta basturitualen. Så nice. Men vi gick ju upp några stycken, du, jag, Mattias, Caroline. Vi gick upp och tog en morgonlapprunda, 8 kilometer. Jättekul för att få se stan. Sen åkte vi till den här golftävlingen då, hela dagen med massa happenings. Det var ju mycket finska stora idrottsprofiler och det var så häftigt. Häckinen bland annat. Häckinen. Och vad heter han? Han PGA Tour-proffset i någon golf. Jag glömmer bort hans namn. Vad heter han? Sami. Ja, exakt. Ja, men han var Det ju... står på din keps. Ja, det står där bak. Vad heter den? Man är inte den skarpaste kniven i lådan idag alltså. Så att, nej men det var väldigt häftigt. Och där spelade även ett band som uppträdde. Och det var ju liksom... Du blev så starstruck. Noah Peter jag lyssnar på dem i typ 8-9 år. Jag liksom vet inte hur de ser ut eller någonting. Jag kan inte alla deras låtar. Men när jag inser att vi står och ser dem, jag blev ju helt lyrisk. Du blev så glad. Alltså, Simon filmade hela kvällen. Alltså hans telefon är fullproppad med bara massa videos från den spelningen. Vad fan ska jag med det till? Ligga och kolla på när du känner dig ensam. Kanske. men- Och han skrev ju till och med till dig på Instagram. Då läste upp som en sol i morse. Men så coolt, så det var verkligen så här. Peak på kvällen för mig, det var jättekul. Och det var ju så jävla maxad spelning. Alltså så här med pyro, laser. Och hur många var vi? Vi var ju kanske 100 pers där kanske. Så kolla. Från spelningen så ni får skicka till Simon. Ja, för jag måste ha mig. Han vill ha lite fler. Lite mer. Jag har videos i alla vinklar, det är lugnt alltså. Men sen så åkte vi tillbaka till stan. Och då har ju Unibet en egen sportsbar. Så vi kom dit så var det liksom uppraddat med massa så här gosa sportbarsplockmat. Och sen då var det några härliga finnar där som var med oss. Som skulle vidare till någon finsk karaokebar. Jag och Daniel fastnade lite med dem. Jag vet inte, men du... Hade du kul? Hade du kul igår när vi gick hem? Hade du roligt igår? Det var ändå kul. Vi connectade med Finlands största YouTubers, tydligen. Ja. Så att Jona hette en Jona. snubbe och sen minns jag inte vad de andra hette. Nej. Men de var tydligen där och det var fler artister, alltså liksom Finlands största pokerspelare var där. Och så stora namn. Fotbollsproffs som satt där och vi hade ju ingen aning liksom. Men vi gick dit bara på en öl och sen så försvann vi. Tillbaks. Det var ju ganska lugnt ändå, men det var ju kul att se det och liksom hänga med alla. Ja, roligt. Då missade man någonting. Ja, lite grann. Det var Back to trevligt. Elin. Tillbaka till studion. Tillbaka till studion. Är vi i bild? Vi vill. Får vi tummen upp här av crewet bakom. Vi har 3 filmare här som sin. Alla jobbar med. To the right. My right? Mattias, råkar du ha något plast på dig? Very good, thank you. Det känns som att killar kan sånt där. Varför kan killar sånt där? Nej men så här. Det var ju inte att vi hade världens röj, utan vi tog en öl och surrade med massa härliga finnar. Och de var så jävla härliga. Måste säga. Så det var några timmar senare för mig och Daniel kanske, men så värt det. Jag är jättenöjd, det var faktiskt riktigt kul. Lite så äventyr. Ja. Hur ofta går man med några finnar till en karaokebar liksom? Vad sjöng ni då? Vad sjöng ni? Vi sjöng inte sådär jättemycket. Peppa, peppa. Ändå är min röst. Men din röst blir alltid sådär när du har druckit. Det är mer att det är hög musik. Och att du skriker. Ingen alkohol nu. Sjöng ni någon karaoke? Det var några som höll ganska hårt i mickarna där. Så att, det var svårt att... Jag gjorde väl inga tappra försök till att få tag i micken heller. Jag måste bara säga att det här var så gott. Alltså wow. Det här är typ 10 poäng. Det är vi som har ratat. Alltså det är potatis, smör, olja och salt. Precis det man vill ha en sån här dag. Eller? Det var så mystiskt med vad du hade varit och så. Därför jag har gett fikar under dagen. Och att du var lite trött i morse. Ja. Men det är det värt. Men nu är det i alla fall så här att vi ska ju strax åka till flygplatsen, flyga hem. Det är ju dock bara en timme, vilket känns jätteskönt. Sen blir det faktiskt träning för mig och Mattias, tror jag. Mattias, ska vi träna idag?
Det kan vi göra. Vi har ju faktiskt tävling om 3 veckor. Det är bara 20 dagar kvar. Hyrox Oslo. Galet. Så det blir träning. Det blir det nog för mig också faktiskt. Och det blir faktiskt nästa resa för mig. Men På på tal tal om om resa. resor. Du visste att jag ville säga det, eller hur? På tal om resor. Alltså det här var ju vår första resa. Med drömjakten och tillsammans. Hur känner du att det har varit då? Nej, men jättekul. Alltså verkligen. Jag är ju så här, tänk att vi får göra det här. Jag är så tacksam. Och det är precis det vi vill med drömjakten. Att så här, få se olika platser, träffa nya människor, få bjuda med andra människor som vi verkligen bryr oss om. Det är så roligt. Så jag är jättetacksam för Caroline som hörde av sig. Ja, jag också. Ping på henne. Ja, så kul. Jag reser ju alltid jättemycket. Men nu har inte jag rest på flera månader. För att jag bara kände att jag behövde lösa mina sömnproblem nu. Exakt. Men det händer ju något. Bara jag åker till Arlanda så bara... Det här pirret. Man känner att nu är det dags för äventyr liksom. Eller hur? Ja. Ja, men det har varit så underbart. Vad tycker du då? 10-10. Ja. Vad frågar en sista fråga? Ja! Men det har en... Vad är er drömresa? Daniel frågar om vår drömresa, även om det hördes. Men tillsammans... Jag hade velat dra en surfresa. Och jag är ju surfinstruktör. Just ja. Det hade varit drömgrej. Ja. Jag bodde i Australien i 2 år och pluggade träning och exercise science. Så kunde man lägga till surfinstruktör. Så surfade vi. Det här är så sjukt liksom. Nu sitter vi här med Daniel. Nu känner vi dig sen innan. Men bara så här, vad så här resa kan göra. Man träffar någon och någon känner någon. Och, jag menar, du har gjort massa fina grejer den här resan. Du har kopplat upp Liam med folk också. Det är så fint. Du är bra på att ge. Ja, men jag gillar att gemenskap. Det är fint. Vi måste skriva alla Daniels sociala medier här. Jo. Shoutout och Liam. Oh my. Ja, vi är ett riktigt panggäng här. Alltså tänk att jag har fått hänga med så här grymma grabbar hela... Det känns som jag har varit här hela veckan. På tal om grabbar. För att nämna om bastun. Vi har pratat om det här för lite. Vi har bara pratat igenom det här. Shit, som om ingenting har hänt. Alltså, det var ju väldigt procentuellt mycket mer män. På golftävlingen igår ja. Ja, men säg att det var... 3 tjejer. Ja, men det är inte ens 10% tjejer typ. Det var 3 tjejer. Ja. Och 100 grabbar kanske. Så har ju de då någon basturitual. Så att i en sån här rökbastu heter det. Väldigt så här cool, klassisk. Jag vet inte om det är estlands eller finskt. Men då var det ju också en som höll i en ritual där och man piskar ju varandra med ris och allt möjligt. Och vi tänkte så här, det är klart vi gör det här. Fan vad härligt. Och det var ingen annan tjej som ville. Sen går vi in där och då bara sitter det några nakna gubbar där och så här. Och jag bara, heads up, nu kommer en tjej liksom. Nej, är det okej? Eller är det okej? Ja, de bara, ja. Vi Och inte att ta en handduk, de sitter kvar där helt näck liksom. Och sen kommer det bara in mer och mer män. Och de bara, kan du hoppa in? 2 nakna först. Ja. Och Sen bara, blev det typ 10. ja, så det var 2 nakna så jag satt ju liksom så här och så var det bara nakna män runt omkring mig och så var det mörkt och så började han sjunga där inne. Han som stod ju framför dig då. Jag bara... Alltså det var verkligen så här, vart ska jag ta väg? Du satt ju och blundade då ju. Ja. Elin kollar runt. För alltså, jag var också så trött efter dagen så jag bara okej, bara ta dig härifrån nu. Vad kan jag göra? Nej, men jag kan ju typ blunda. Så jag satt där och försökte typ ta en powernap. Ja, men det var så många nakenfisar. Alltså det var så jävla roligt. Men för dem är det ju bara det mest naturliga som finns. Det var ju fint att det bara var, alltså ingen brydde sig. Men det var ingen konstig stämning. Nej. Det var ju det som var... Det var men... fint. Jag tror att det är vanligare utomlands än i Sverige. Ja, det var ju ett roligt scenario för oss. Det var ju lite chock. Det kom liksom från 0 till 100. Ja. Verkligen. Men det var inget konstigt så. Det var ju verkligen bara så här. De gör så. Ja. Och sen så badade man i någon damm där och... Det var supernice Alltså själva ritualen var ju jättehärlig. Alltså de viftade med löven så det kom luft och det blev så varmt. Och jag älskar ju att basta. Vi hittade den här. Liam vill också prova. Oh my. So this is typical from here. So it's pistachio that they mix like a paste and it's super thick and dry. And it's dry. Yeah, try it. Oh my god, But it's super sweet. No, you have to take a bigger... Yeah, you know. Oh my god. Jag kommer bara bita till det. Ja, take a bites.
Pistachio. It's interesting, right? Wow. Do they have an obsession really with good. pistachio? It's very sweet. Pistage. Ja. Jag gör det. Nej, lägg av! Hatar när folk gör det där. Alltså mitt hjärta stannar. Det gjorde det också. But perfect. You like it? In Greece we have something called halvas. Halvas. Är det Halvas? Är det halva? Look at the name. It's from Greece then. We have it in Russia as well. Oh. So it's, So maybe it's like an Eastern thing. yeah, probably. Cool. Wanna try? That's right. Yeah, that's right. We eaten, yeah. It's good, it's good. What did you think, Liam? I thought it was good. Yeah? Don't you think it was a little bit too sweet? Like it's super sweet. A little bit from my personal taste, yeah. Yeah. But is this like an authentic? Yeah, it's very similar. Yeah. Not bad. Not bad. What would you give it out of 10? Yeah, 1 I to have 10. to try one more bite. Yeah. 1 to 10. He knows it's a 10, he just wants one more bite. It's really good. It's good. It's a bit thicker. Wait. Sorry. But it's 9 out of 10. 9 out of 10. I'd say Because it was yeah. so, it's super sweet and tasty. Då säger vi tack för den här dagen typ, eller? Ja. Vi vill i alla fall säga tack till er som tittar, prenumererar, gillar allt ni gör. Det gör ju att vi kan fortsätta med det här. Ja, och helt plötsligt hamnade vi i Tallinn. Så vem vet vart vi hamnar nästa gång? Ja, exakt. Kommentera vart ni vill att vi ska åka. Och prenumerera, för det hjälper oss att kunna göra det här. Och som sagt, alltså, kolla tillbaka på det vi har hunnit med på bara någon enstaka månad. Alltså hoppa bungyjump från luftballong, vi är i Tallinn, det är sportbilar, det är det ena med det andra. Herregud, ja. Nej, jag ser så mycket fram emot vad som kommer. Ja, vi har mer i kikaren om man säger så. Så att nu skålar jag med min estländska lilla barndricka här och tackar för mig. dutta. Ja. Eller tackar för oss kanske. Tack för att ni har tittat. Ta hand om er. Puss och kram. Puss puss.